tror det var inte det. Och vi är rattar som är väldigt vant till att alla de som bodde på Backeby och försonligt hade leiligheter själv och klarade sig väldigt bra och fungerade fint i samfunnet. En by som kanske är vant till att se lite mer original inslag i bybildet än ellers. Men så har vi haft den här HBPU-reformen och det har varit mycket snack om det i perioden, men så føles det nå kanske som det har varit stille en stund. Är det en riktig bild där? Ja, jag føler nog att det är ett riktigt bild och jag føler nog också att det är en grunden till att vi har fått ett slags tillbakeslag i förhållande till ungdomen och tidigt på 90-talet. Men egentligen så är det lite sån historia som går i bölger. Alltså, hvis du ser stortingsdebatter och utvecklingsdebatter från krigen och fram mot idag så är de allra flesta debatterna präglade av att detta är för dåligt, detta är inte acceptabelt. Nå ska vi göra någonting. Det skedde i 49, det skedde i 50, det skedde i 61, det skedde i 75, och det skedde i 88. Och så går det några år och så är uppmärksamheten borta och så stoppar det. Är du sett det stoppar lite nu? Ja, alltså, vi har ju prövd att fullt leva på med fra att vi för institutionen har lagt ner och fram till idag. Det vi ser idag, det är en reduktion på sysselsättningssidan. Vi ser att den sorten bofellesskap som man byggde tidigt på 90-talet, som var relativt små och mycket mer stabil personalia, det erstattes av bofellesskap som var ulovlig i 1990. Altså det var dobbelt så store, eller tre ganger så store, eller fem ganger så store. Mange av bofellesskapene som bygges i dag er større enn noen av det HVP bygde på 1980-tallet. Det som blir lite tillbaka till utgångspunkten nästan med lagen, det blir nästan en ny institution. Det framstår alltså kanske att standarden på lägenheterna och sånt då är mycket bättre än då på institutionerna. Men utåt sett så framstår många av de som en slags nya institutioner. Och en del av de blandar också olika grupper som har både som inte passar med särskilt gott samman, till exempel folk med psykiska lidelser och utvecklingscentra. Ja, okej. Det visst du som helt till slut ser det i ett lite sånt historiskt perspektiv, vad är det som krävs nu av snu av person, vad etterlyser du av tiltak? Det jeg nok håper på er jo at du får en ny politisk oppmerksomhet, at dette blir en politisk sak, og dermed også litt, hva skal jeg si, sterkere reguleringer og mer oppfølging fra sentrale politiske myndigheter. Og de som på en måte kjørte formen i andre formen, så hoppet de av på tilsen langt om midten. Jeg føler det går ut som en forhold. Tusen takk for at du kom med deg ut også. Thank you.